Välkommen tillbaka till mig och idag så ser ni att jag är inne på något som heter, ni vet, Minecraft, ja. Och ni ser att jag är inne på en väldigt gammal version. Och jag gör den här videon för jag var väldigt intresserad i gamla Minecraft. Jag har sett på Evolution SMP, som är en serie som några personer håller på med. Och jag tyckte det var intressant och... Så nu tänker jag spela in min reaktion när jag går igenom typ alla Minecraft-versioner. Och då är vi på första här. Det är Minecraft Alpha RD 132211 är den versionen vi är inne på just nu. Och det som är väldigt intressant med den här är att det finns inte fullscreen. Och... det finns ingen meny överhuvudtaget. Så om jag trycker på escape nu så kommer hela spelet krascha. Har jag märkt av mina experiences. Och en ting som är väldigt jobbigt är att högerklick, som man nu brukar använda att sätta ut block, är nu har sönder block. Och tvärtom. Så att det är väldigt svårt att vänja sig vid det. Och... som ni ser så finns inget plus. Så det är bara cobblestone och gräs. Man når också ner tre block. Det gör man inte nu. Ah! Och det enda blocket som finns är då gräs på den nivån. Och sen bygger man med sten. Som ni ser här. Så då bygger vi ett litet hus här. Det är fint litet hus vi har här. Och sen... just det finns inga block vi får så här. Yay! Fint! Okej. Okay. Nu går vi till nästa version. Okej. Okay. Välkommen till Old Alpha version RD 1. 3, 2, 3, 2, 8. Det här fortfarande window. Det ni ser nu är att det är massa Steves som springer runt här. Och de har väldigt kul. Man ska också kunna spåna dem, men jag vet inte vilken hotkey det är. En till sak som jag har märkt nu är att saker sparas. Så vi kan gå iväg och där. Det är vårt lilla hus som vi byggde förut. Vi går och kollar på det. Det är fortfarande identiskt. Fortfarande mitt lilla hus här. Det känns som att ljusstyrkan har höjts lite. Och vi kan kolla här nu vad som är ute på kanten här. Kan man ens hoppa ut här? Wow, ja det kunde man. Åh nej! Hopp. Now we can confirm that this is... only cobblestone. Men man kommer falla för alltid. Så det fanns väl typ inget annat och säga om den här versionen. Vi går till nästa. Välkommen tillbaka och nu är vi på version Old Alpha RD 2009005 15. Och det jag märker nu är fortfarande en massa Steves. Confirmed. Vi har ett plus nu. Men min marken är ju sten. Det är en vanlig sten. Min grej här är nu gjord av sån här sten. Vi har också 1, 2, 3, 4, 5. Vänta. Jag har fyra nya block nu. Eller vi har fyra block. Vi har ju sten, vi har dirt. Oj, hoppsan. Vi har cobblestone. Som känns har ändrats lite, tycker jag. Lite ljusare, tycker jag. Kan bara vara jag. Och sen har vi den nya trä nu, eller den väldigt gamla trä. Och... då tycker jag att vi ska ta och bygga tillbaka vårt hus lite. För
Fast vi ska ha lite annorlunda. Här kan vara trä. Sen kan vi ha vårt fina... Vänta lite nu. Vi har sapling också. Som man kan stapla på varandra. Okej. Okay. Men tar vi in det här huset. Åh, vad vackert. Nu kan vi ta och lägga dit dirt i fönsterna. Vackert. Alltså jag har aldrig sett något vackrare. Det är fortfarande väldigt jobbigt att komma ihåg vilka knappar som är vad. Och sen lägger jag dit två. Oj. Sen. Två små fina plantor där. Vårt fina nya hus. Och som avslut. Man kan fortfarande hoppa ut här. Vi gör det. Och här är mina hål också. Okej, jag hade precis tänkt att visa er version Old Alpha RD16005052. Och den versionen, det är typ, det är exakt likadant på att det finns fullscreen. Men jag tror inte den versionen verkligen var så bra, eftersom de gjorde en ny precis efter som var exakt likadan, för att det var en liten bugborn. Och den här versionen hette då Old Alpha RD16 1348. Så att det är den jag visar nu istället. Hej och välkommen tillbaka. Och som ni ser så var mina predictions fel. De har nu tagit tillbaka fullscreen eftersom det var en bugg. Och ja, så det ni ser nu är en exakt likadan version med bara en enda bra sak. De flyttade saplings nu till varenda tangent som någonsin finns. Typ. Förutom det så har ni fortfarande huset där borta. Vi kan kolla om... Oj, hoppsan. De har flyttat på min spawn point till andra sidan kartan. Det är lite jobbigt. Men som jag ser så är typ allting likadant. Om jag bara kunde gå bort till mitt hus där borta. Mitt fina plus som är väldigt stort. Och jag tror fortfarande inte de har lagt till meny. Jag vågar inte trycka för att det kommer antingen krascha spelet. Eller bara frysa tills det dör. Som ni ser också är det väldigt lite steeps nu. Jag tror alla hoppat av kanten. Har ni det? Svar ja. Men ni ser det på borta mitt fina hus. Jag tror samplingsen har ändrats lite. Igen, kolla. Nej, det har de inte. Men de har dispånat. Så jag tar och sätter dit dem igen. Tada! Det vackraste huset på jorden. Och som finale hoppar vi ner. Goodbye! Hejsan och välkommen nu till min bakgrund här, för att jag tänkte visa er att nu är skärmen så här liten. Och ja, den är så här liten och ni ser den här konstiga blåsaken på sidan. Det tycker jag är väldigt konstigt. Men jag också kan se att när man gör full screen så hamnar den bara ett pyttelitet hörn. Och det är nog väldigt jobbigt för de flesta. Så jag kommer nog att... Hoppsan, det där behövde jag nog inte säga. Jag kommer nog ha den så här nu för att det känns bättre. Som ni också ser nu är att den har fått en Java-ikon och det är som Minecraft. I de förra versionerna så har det stått game. Och det har inte varit någon ikon. Men här ser ni spelet. De här har försvunnit igen. Så att vi ska sätta dit dem. Men innan det ska jag visa den konstiga nya mekaniken. Man högerklickar för att switcha mellan hugga och... sätt ut block. Och sen använder man vänsterklick för att göra saker. Och sen högerklick. Och sen switchar man för att byta. Och det är väldigt, väldigt jobbigt. De har också inte ändrat något block. Så nu ska jag sätta dit de här väldigt fula nya sätningsen. Och sen kan vi gå in i vårt lilla mysehus. Gå ut igen för det är inte trevligt. Och jag glömde också säga att det här är version
C, eller old alpha, C0.0.11a. Det är också worth noting att det nu står version och chans och FPS där uppe. En till sak som är kanske är bra är att det finns nu en exit, men det finns nu ett sätt att komma ut från spelet. Man trycker escape och då blir musen så här fri, så kan man bara flytta runt det och sen trycker man på sig för att komma in igen. Förut när man trycker på escape så har det bara kraschat. Nu hoppar vi igen. Och här ser vi våra fina hål. Och ja, falla för all evighet. De har också tagit bort alla saves. Det är väldigt synd. Välkommen nu till version Old Alpha C0.0.13A-3. Vi har faktiskt en riktig värld nu. Och det är ganska bra faktiskt. Vi har också fått den här nya menyn. Vi kan savea. Vi kan loada. Det funkar inte, men vi kan också generata. New World, den gör så här. Vi har också fått den här generating level grejen. Det är väldigt bra. Som ni ser nu att den generatar det här fina lilla cirkellandskapet. Med simbart vatten. Och vi har fortfarande alla samma grejer. Det är jättebra. Cobblestone, väldigt fint. Väldigt fint cobblestone. De har inte ändrat den här switch-grejen. Det är väldigt tråkigt. Och vatten, ja. Det är väldigt fint vatten. Jag är inte van vid det här. Sådär. De har också lagt till bedrock runt kanterna av världen. För världarna har en kant. Om inte ni visste det. Den kanten borta. Där. Vi springer till kanten. Här borta. Det är kanten. Man kan inte springa ut. Det finns också en till sak här nu som jag märkte här. G. Jag har inte testat G än. G spawnar Steves. Jag kan spawna vad Steve jag vill. Jag har inte testat det. Det är ju... Varför har jag inte gjort det tidigare? Det finns säkert någon gång där man har kunnat trycka G och spawna ut dem. Och jag har missat att säga det. Det är ju... synd för mig. Generate a new world. Och så bygger vi någonting fint. Som ni ser nu byggde vi inte en ö. En väldigt fin ö. Nu är det ju stort fint område här. Vi bygger ett litet hus. Sådär. Kloppar ut ett litet fönster där. Fönster där. Och ett där. Fint. Och vi har en liten plant utanför. Där. Och en där. Yay. Åh nej, det här måste jag fixa. Förlåt. Oj. Hoppsan. Det här är inte så fint. Åh, det, gräset växer också. Det är bra. Sådär. Och. Ses vi snart igen. Det här är också ett problem. Ja, ses. Välkommen tillbaka igen till version C0.0.13a. Nu är vi tillbaka här igen, verkar som. Med mitt lilla hus där borta. Och de har fortfarande inte fixat switchgrejen, toppen. Och vattnet här ute med en kant. Man kan fortfarande spana Steves. De har den här menyn. Vi kan väl loada min gamla level, tror jag. De här knapparna funkar inte längre. Vi kan däremot generate en ny värld. Men det skapar konstigt nog det här nu. Med där man kan gå under bedrocken. Okej. Okay. Åh, det finns lava. Man kan simma i lavan. Det är ju ett grått system här nere. Va? Okej. Okay. Vi genererar en ny värld. Det verkar som att det här är den kan skapa. Men det finns lava nu. Och vatten. Då går vi till nästa. Okej!
Välkommen till, vänta, jag måste till det kommer. Välkommen till version Old Alpha C 0.30.01C. I alla fall, nu har vi en meny. Vi har en riktig game-meny med de riktiga grejerna. Vi har en hotbar med, yes, de har inte fixat här nu. Vi har cobblestone, vi har väldigt, väldigt röd tegel. Wow. Här är en röd tegel. Dirt. Vad vi nu kallar för oak planks. Jag tror det bara heter planks nu. Väldigt fint. Vi har logs, löv, glas och slabs. Som man kan typ sådär. Vi har faktiskt en ganska fin genererad värld här nu. Sand. Vi har inte sand, men inte heller något inventory. Men vi har trä här. Just nu är vi, har vi ingen liv. Men vi kan ha sådana grejer. Det är kul. Vi kan loada. Load file. Kan vi inte loada den där? Det verkar inte som att man kan loada den där HTML. Men man kan savea. Oh! Premium only. Purchase the game to be able to save your levels online. Åh, så man kan save och sen, okej. Så har vi options, vi har music, sounds, show FPS, inverted mouse. Åh, kolla den här. Ser ni? Oj, oj, oj. Det är ju, okej, vad är det här? Åh, det är en typ så här resetta världen. Okej. Vi har far, det är nog bra. Vi har bobbing, så de har lagt till bobbing när det skakar. Och vi har limit frame rate och... Åh! Kolla hur snabbt det går! Det tar ju år nu! Det är faktiskt sant här, kolla jag kan visa. Om man går in här... Sen har vi... Där har vi den. Se här. Nu laddar den. Där, Minecraft svarar inte. Säger jag nu. Laddar den lite. Där! Så! Och sen, nu stänger vi av den igen. Frös skärmen. Nu svarar inte Minecraft igen. Och där kommer det tillbaka. Och tänk att göra så 25 gånger som jag gjorde typ på raken där förut. Tänk att göra den nu. Det hade tagit ett litet tag. Mm? Åh, som jag kan ha sett den gamla 3D grejen, ja. Oh, kolla på det här. What? Vi har också controls här. Load location, fog, build, right, left, så det was där. Hoppa, vi har chat och vi har tur, vad är det för något? Jag vet inte, jag sätter den på grave. Det nu är det ö. Okej, så vi har, build. Åh! Där kommer den bild och sen då har vi ju fler här. Okej, så vi har den. Vi har den här saplingen. Den de växer faktiskt nu. Åh, vilka fina ull. Jag önskar att vi hade såna fina. Vi har inte exakt de här. Jag typ de här. Det är typ hela color pattern. Och vi har sånt här. Vi har ros. Ros! Åh, man kan sätta dem på allting. Man kan typ starta dem. Oh my god, vi kan bygga rostak. Nej, de spånar. Liten den där. Iron och guldblock. Wow, vad fina. Sponge. Gravel. Okej, vänta. Ramlar gravel. Det måste vi testa.
Nej, den bara droppas ner direkt. Okej. Vi har ju sand. Vi har sand. Den går inte heller att droppa. Förlåt för mig, jag sa helt fel. Vi kan också generate. Vi generate en huge värld. Okej. Vi kan också kolla vad det här gör. Det här gör bara fortfarande här. Igen. Det är ju trist. Okej. Det här är fint. Vi har, de har tagit bort det där. Jag har ju F för render distance. Åh, det är så här. Gör den där, ändra den där också. Och musen hamnar där uppe. Okej. Men next level grej. Okej, välkommen till Minecraft. Detta är nu version Old Alpha Inf 2010618. Vi har en meny. Går jag fullscreen. Väldigt dålig Minecraft. Står herregud. Herregud ja. Har jag på ett språk? Vi har music. Show FPS, bobbing, limit frame. Vi har fancy graphics. Okej, det där. Det skulle jag inte gjort. Yay! Man borde nog inte ändra från fancy. Jag tror man bara kan ha fancy. Vi har difficulty. 3D-grejen. Vi har fler kontroller nu, tror jag. Ta den till return. A, enter return. Ja, såklart. Vi har ett inventory. Man kan droppa på Q-chat. Vi kollade aldrig chat förut. Det finns inget språk, så jag vet inte varför det står herregud. Okej, man har 5 världar. De har olika mycket storlek. Vänta. Det var typ här jag förstod att... Jag trodde att det var så att mina... Jag spelade ju för länge sedan. Jag spelade väldigt gammal version förut i alla fall. Och då hade jag massa världar. Och jag tror att... Det där var mina världar. Men eftersom det var en äldre version än den version jag körde på, så hade de raderats. Och blivit overrider med andat. Som var, världen var alltså helt tomma. Så jag gick runt och försökte hitta min värld. Men den fanns inte. Så då förstår ni kanske varför jag kanske pratar om något konstigt. När jag, det inte är någonting. Det är bara jag som tror att jag försöker hitta min gamla värld som jag hade. Som jag tror, den finns sparad. Så att jag kan ju bara lägga in den om jag vill. Men det är inte den världen. Och sen börjar jag också tro att jag raderar min värld. För att det fanns en värld som hade, om ni ser det, över 20 gig på sig. Eller megabyte. Och då trodde jag att jag hade raderat min värld. Men det har jag inte. Okej, de finns. Så ignorera allt sånt. Det är bara jag som är förvirrad. Det här är min värld. Okej. Det här är väldigt intressant. Vi kör instev. Oj vad det laggar. Jag har väldigt lite FPS just nu. Okej. Oh, vi har en extra... Oh, så är det där. Mm. Nu har vi en animation. Jag märkte också nu att jag är så himla dum. Jag körde på så gammal version att världen som faktiskt var min hade inte laddats in än. Och nu raderade jag den. Wow. Inget nytt här. Vi har ju dropp på Q. Den testar jag inte. Men välkommen till... Jag måste kolla här tyvärr. Förlåt. Vet du vad? Jag vet inte varför jag klipper bort det här. Vi gör så här istället. Mycket bättre. Okej. Okay. Så det här är version Old Alpha A1.0.4. Kul. Nu ska vi kolla om min värld finns. Nej. Få fan den här världen. Uh,
Jag tror inte ens att jag har någonting här. Vad är det här för värld? Alltså, jag har aldrig sett det här förut. Åh, får! Hej får! Åh, vad det laggar! Jag dödade dig, jag fick ingenting. Jag tror att vi skippar några versioner nu tills något faktiskt händer. Så vi ses snart. Här är nu stället där vi kan... Vänta. Åh, kul! Genom att gå in i gamla versioner. Så... tror jag att mina texture packs har försvunnit. Det hette ju texture packs förut. Det är därför jag har det foldret. Det finns ett folder som heter texture packs. Men Minecraft använder ju det som nu heter resource pack. Vänta, jag ska testa en sak nu. Det här kan... Det här kan krascha spelet. Jag flyttar en av mina texture packs hit nu. 90 GQ. Yes. Jag har den vald nu. Okej. Vi kör Empty World. Så får vi se var vi hamnar. Men säg till och med nu Minecraft Alpha 1 version 1.2.6. Det är faktiskt A står för Alpha och såklart. Vi har flyttat den dit. Bättre. De har ändrat färgen på de här men nu så. Den här rosen måste jag ha. Den heter ingenting. Ja, men jag också, men vi kan ju inte springa. Eller det visste jag. Jag har ju kört om jag inte kan springa. Jag måste hugga det här trädet. Ser ni den här smofa? Ser ni? Den faktiskt duckar. Oh my god. Den är inte bara blipp. Blipp. Oj. Sticky keys. Nej tack. Den är... det är ju det bästa någonsin. Sneak inventory. Tack. Åh. Älskar den här versionen. Nej! Man måste... Vänta, va? Okej. Ja, det här var när man kunde lägga saker där. Så det här är en del av inventoriet nu. Nice. Måste dra ner det dit. Eller inte dra, men... Man kan inte bara högerklicka ner. Den här funkar inte. Jag tar nog och flyttar tillbaka den här. Lite snabbare. Det finns multiplayer. Okej. Minecraft multiplayer is currently not finished, but here's some bug early testing going on. Okej. That's all right. Here we go again. I'm gonna build my house on this little platform. I'm gonna make a little game. Oh, a crafting table. Den här heter faktiskt crafting table, inte... Nej, den heter workbench. Oj, jag är så ledsen. Varför gör jag så? Here we go again. Oj, förlåt, jag är så himla ledsen. Det kanske har varit för högt. Ja, det är fortfarande högt, men that's how I want it to be. Snö där borta. Okej. Vi bygger vårt lilla hus här. Jag visste inte att jag var så här bra på att bygga hus. Nu överlever vi en natt här. Om det ens finns natt. Alltså, jag vet inte om det finns natt. Det måste det finnas. Crafting table där. Block här. Grejer här. Sådär. Okej. Vi har fint litet hus nu. Vi
äventyr. Kistor. Tänk, de här tänker ett helt block, ja. Min ros. Min lojala ros. Jag ska ha kvar dig för alltid. Nu är jag i alla fall slut på den här videon. Och i nästa video så kommer vi fortsätta med de nya versionerna. Och förmodligen så kommer vi få se en natt. För att vi har inte sett natten. Och jag tror vi börjar med första beta-versionen i så fall. I alla fall, vi ses då! Woo!